i Rapport ikväll. Du ska lära dig svenska och arbeta ett visst antal timmar i veckan. Det ska samhället erbjuda dig som individ. För det är så det funkar i Sverige. Socialdemokraternas nya partiledare vill skärpa kraven för att få socialbidrag. Vi är långt ifrån så duktiga på att sortera plast som vi tror. Bara 10% hamnar i återvinningen. Vi ser ju att det finns väldigt mycket just plastförpackningar kvar i restavfallspåsen hemma. Och kryptovalutorna drar allt mer el. Nu vill Naturvårdsverket stoppa brytningen. Välkomna till Rapport. Socialdemokraterna vill skärpa kraven på den som får ekonomiskt bistånd, det som tidigare kallades socialbidrag. För att få ekonomiskt bistånd så måste man lära sig svenska eller jobba eller både och. Det var en del av budskapet i det linjetal som den nya partiledaren Magdalena Andersson idag höll på partiets kongress i Göteborg, där hon också passade på att ingjuta framtidstro i delegaterna. Motvinden har mojnat. Och i de globala krisernas tid är det uppenbart för allt fler. Vinden blåser för oss socialdemokrater. Igår valdes Magdalena Andersson till ny partiledare för Socialdemokraterna. Och idag höll hon sitt första stora linjetal. Ett tal där hon bland annat fokuserade på hur man vill bekämpa segregation och kriminalitet. Ett område där hon har sagt sig vilja vända på varje sten. Socialdemokraterna vill nu kunna ställa krav på att personer som får ekonomiskt bistånd ska plugga svenska eller jobba. Du ska lära dig svenska och arbeta ett visst antal timmar i veckan. Det ska samhället erbjuda dig som individ. För det är så det funkar i Sverige. Kan du vara lite mer detaljerad? Hur mycket ska man arbeta och studera för att få ekonomiskt bistånd? Ja, på sikt handlar det naturligtvis om att det bara bör vara på i det närmaste heltid. Men det är klart att det är en reform som kommer att behöva byggas ut allt eftersom. För det är också viktigt att det man gör är någonting som är meningsfullt och bidrar till samhället och inte bara är en pysselsättning. Liknande förslag finns för övrigt också från Moderaterna. I talet presenterade Magdalena Andersson också planer på gröna kreditgarantier för 100 miljarder kronor mer nästa mandatperiod. Men mycket handlade som sagt om hur man ska stoppa kriminella gäng och nyrekryteringen till dem. Ja, det har ju tagit stor plats på kongressen, mycket större plats kanske än man har sett under tidigare kongresser. Och det är kanske inte så konstigt, för jag menar, det här är en av de frågorna som debatteras allra mest ute i samhället. Vi har ett väldigt kraftfullt program nu och vi har bestämt att det här är en av våra stora prioriteringar. Och då är det både gå hårt på brottsligheten men också ha det mest sammanhängande programmet för att bryta nyrekrytering och jobba förebyggande. I publiken satt också den tyske S-ledaren och kanslerkandidaten Olaf Scholz som förhandlade om att bilda regering i Tyskland. En position liknande den Magdalena Andersson kommer att hamna i ifall hon ska bli statsminister. Och med oss på mässan i Göteborg har vi Mats Knutsson nu. Mats, hur skulle du beskriva Magdalena Anderssons första linjetal? Ja, något förenklat kan man väl säga om att hon framstår som en gråsosse med batong. Och med gråsosse menar jag då en traditionell socialdemokrat som visserligen är lite till vänster då i den ekonomiska politiken. Och när det gäller då brottslighet, kriminalitet, segregation, ja då är det en betydligt hårdare retorik från henne än från hennes föregångare. Och med den här retoriken och de stående ovationer som mötte henne här inne så skaffar hon sig också ett stort handlingsutrymme. Att gå vidare med fortsatta åtgärder på det här området som ju kan bli helt avgörande i nästa års valrörelse med tanke på hur väljarna uppfattar brottslighet och gängkriminalitet. Kommer hon att få stöd för de här förslagen? Ja, det beror på, som vi hörde i inslaget, Moderaterna lägger fram liknande förslag men där är det inte aktuellt att söka någon majoritet. Tittar man på hennes eget regeringsalternativ, ja då kan det bli problem med den här typen av hårdare krav, hårdare straff till exempel. Om du tittar på Miljöpartiet och Vänsterpartiet och vänstersvängen i den ekonomiska politiken med högre kapitalskatter till exempel och stopp för vinstuttag inom friskolorna, ja, det lär ju inte Centerpartiet vara särskilt intresserad av.
På vilket sätt skulle du säga att hon skiljer sig från sin föregångare, Stefan Löfven? Ja, när hon står i talarstolen och när hon svarar på frågor tydligare, raka i sin kommunikation, mer självsäker. Och när det gäller hur hon kommer att agera som statsminister om hon nu blir det, ja, då lär hon sätta betydligt hårdare press på sina ministrar och leverera och prestera resultat. Tack så mycket Mats, med oss ifrån Göteborg alltså. En 25-årig man har idag begärts häktad på sannolika skäl misstänkt för grov förberedelse till allmänfarlig ödeläggelse. Dådet ska ha förberetts i drygt ett år i Falköping i Västra Götaland. Polisen har tidigare kopplat mannen till Nordiska motståndsrörelsen. Och Säpo, som driver utredningen i det här fallet, har fått liknande signaler. I det här ärendet, i det här arbetet, så har ju vi underrättelser där det finns misstankar om kopplingar till våldsbejakande högerextremism. I nuläget är det ju en person som är gripen, anhållen, och den fortsatta utredningen får visa om det eventuellt finns fler misstankar eller eventuellt ytterligare uppgifter som kan framkomma i den här utredningen. Nu ska det handla om plast. Vi svenskar är bra på att sortera våra sopor. Men trots all sopsortering så är det bara 8-10% av all plast som återvinns. Och eftersom vi använder allt mer plast så har fjärrvärmeverken där soporna bränns blivit några av landets största klimatutsläppare. Du, är du bra på att sortera? Ja, jag tycker det. Du tycker det? Ja. Vi är alldeles för dåliga på att sortera ut plasten, säger de. Den Aha. åker i vanliga soporna. Ja, det kan jag tänka mig. Gör det hos dig? Nej. Aldrig? That's why I'm here. Ja, okej. Okay. Ja. Vi har ju blivit så duktiga. Diskar sopor, sorterar i köket och går till tunnorna med papper för sig och glas för sig. Eller? Vi ser ju att det finns väldigt mycket just plastförpackningar kvar i, och även andra förpackningar kvar i restavfallspåsen hemma, så den vanliga soppåsen. Så här såg det ut för 30 år sedan. Potatisskal, soppåsar och gamla tvättmaskiner las allt ihop på en soptipp. Mycket har blivit mycket bättre. Vi återvinner 80-90% av aluminiumburkar och PET-flaskor. Men där vi lyckas sämst när det gäller avfallet, det är plasten. Ja, av de mängder som vi tar emot, ungefär 1 miljon ton, så 18% av det är viktprocent är plast. Och för att få bort det så krävs det att man gör det vid källan. Att man sorterar bort det, ja, innan man slänger soporna, innan man slänger det på en byggarbetsplats etc. Nu för tiden bränns de mesta sopor och blir nyttig energi. Sopeldning och biobränslen har gjort att fjärrvärmeverkens utsläpp från olja, gas och kol har minskat med hela 90% på 30 år. En framgångssaga. Men ökade mängder plastavfall gör att plasten i soporna har blivit den största källan till fossila utsläpp i kraftverken. Det handlar om nästan 3 miljoner ton varje år. Totalen, om vi tänker alla plastprodukter som vi har, vilket ju är enormt mycket om man tittar runt omkring sig, så är det under 10%. Så det är försvinnande lite som vi lyckas återvinna. Ett av problemen är att vi använder allt mer plast. Ett helt annat är att även den plast vi sorterar ut ofta är svår att återvinna. Sen finns det en del plast som inte har en marknad, men det finns också plast som är svårsorterad. Så att en del av det kommer i dagsläget hamna i förbränningen. Så allt jag slänger här kommer inte återanvändas, en del kommer ändå bara ändras? Ja. Där tror jag att hela den sektorn, om vi pratar om avfall och plast, den behöver politiker och samhället ta ett större grepp om. Men Åsa Stenmark menar att vi ändå ska slänga all plast i återvinningen. Det skapar möjlighet att i framtiden återvinna mer. Plast och kartong. Och när man slänger tillsammans då, vad blir du arg då? Lite arg kanske. Du blir lite arg? Ja, jag blir lite arg. Ansvaret för att förpackningar återvinns ligger egentligen hos tillverkarna. Men Naturvårdsverket önskar förbättring hos många. Så vi behöver alla sortera lite bättre. Men vi behöver framförallt tänka på vad vi köper. Det är väl det allra viktigaste vi kan göra. Och företagen i sin tur behöver ju tänka på vad de sätter på marknaden och hur de hanterar sina resurser och hur de gör sina produkter mer återvinningsbara. Så att här behöver alla liksom jobba för att göra det bättre. Den tuffa arbetssituationen för barnmorskor och sjuksköterskor på BB-avdelningen 44 i Lund gör nu att Region Skåne hotas av ett vite på 75 000 kronor om man inte åtgärdar arbetsmiljön.
Anställda vittnar om oro och ångest och om att det inte går att utföra arbetet på ett säkert sätt. Och enligt Arbetsmiljöverket måste framförallt den höga arbetsbelastningen minska. Flera har sjukskrivit sig eller sagt upp sig och samtidigt är det svårt att anställa ny personal. Region Skåne har nu till den 14 januari på sig att åtgärda bristerna. Man ger en väldigt säker och bra och kompetent vård och vi har väldigt nöjda patienter, vill jag påpeka. Men till priset av att de pass där vi inte är bemannade som vi vill vara, då springer ju verkligen våra medarbetare fortare och det vet vi och det är inte så vi vill ha det. Kommer ni hinna lösa de här problemen till januari som nu är tidsfristen? Vi kan ju bara jobba så hårt vi kan för att lösa det här steg för steg. Det är inte säkert att vi är klara med allting och har liksom rekryterat kanske 5 barnmorskor till januari. Det är kanske orealistiskt. Vi ska göra någonting som vi kallar för den osynliga gruvan eller invisible mine. Ja, en osynlig underjordsgruva kan i framtiden bli verklighet utanför Kiruna. Det är gruvbolaget LKAB som nu undersöker möjligheterna till att bryta malm utan att markytan påverkas. Det här för att möjliggöra gruvbrytning i områden som även är viktiga för rennäringen. Det tror vi är den enda lösningen framåt för att vi ska kunna samexistera rennäring och gruvbrytning. Ja, här ser vi en tom köttdisk och så här ser den oftast ut hos oss för att vi kan inte ha köttet ute i butiken. Flera livsmedelsbutiker i Örebro har den senaste tiden drabbats hårt av stölder. Framförallt är det kött som tjuvarna är ute efter. Man kommer in och tömmer butiken på dyra produkter. Butikerna samarbetar nu med polisen för att försöka få stopp på stöldvågen. I Våmhus kyrka i Dalarna samlades idag en grupp barn för att hjälpas åt att göra gravarna fina inför Alla helgons dag imorgon. Jag tänker framförallt på min gammal farmor, för hon gick bort för inte så länge sedan. Om man inte rensar eller fixar så känns det som att man inte bryr sig. Så jag tycker att det är viktigt att man har det fint och snyggt så att man vet att man bryr sig om dem. Möjligheter att klara Parisavtalet hotas av energislukande produktion av kryptovalutor. Ja, det här skriver Naturvårdsverket och Finansinspektionen på DN Debatt idag. Och enligt de båda myndigheterna borde EU förbjuda utvinningen och Sverige gå före genom att motverka nyetablering i Norrland. Bitcoin är en så kallad kryptovaluta, ett digitalt betalningsmedel som kan användas vid köp på internet. Men att producera bitcoin kräver stor datorkraft. Hallar fyllda med nätverksdatorer, datorer som förbrukar mycket el. Och elkonsumtionen för utvinning av bitcoin i Sverige har ökat stort. Förra året så motsvarade elförbrukningen för bitcoinproduktionen i Sverige 2500 villor. Ett begrepp som är lätt att förstå. Idag är det 200 000 villor. Alltså det går skyrocketing. Om det fortsätter och vi inte har någon insyn och kontroll och ingen prövar den här verksamheten så vet vi inte riktigt vart det tar vägen. EU bör utreda ett förbud av energikrävande metoder för att producera kryptovalutor. Och Sverige bör motverka nyetablering av stora datorhallar där man producerar kryptovalutor, menar Naturvårdsverket och Finansinspektionen. Ser man ut över hela världen så konsumerar bitcoin lika mycket el som 2 hela Sverige. Och det finns betydligt energisnålare sätt att producera bitcoin än hur man gör idag. I en klimatkris, om vi har 2 tekniker var den ena drar dramatiskt mycket mer än andra och gör i stort sett samma jobb, är det då inte vettigt att förbjuda den ena så man får till ett snabbt teknikskift och därmed dra ner den här energiförbrukningen? Claes Nordmark är kommunstyrelsens ordförande i Boden, en av de kommuner där det finns datahallar. Om det skulle vara så att man inte får bygga den här typen av anläggningar i Sverige, vad skulle det få för konsekvenser för er som kommun i Norrbotten? Dels skulle få konsekvens för Sverige för att vi behöver lagringskapacitet i Sverige. Dels skulle vi gå miste om gröna hållbara jobb och även en viss utveckling som är kopplad till såna här typer av serverhallar.
Nu dras den tyska biltillverkaren Daimler in i utsläppsskandalen som kallas Dieselgate. Enligt en tysk miljöorganisation har företaget installerat olaglig mjukvara i sina bilar som påverkar avgasreningen negativt. En Mercedes-bil framställs ofta som tysk exklusiv perfektion. Men under huven har moderbolaget Daimler installerat mjukvara som gör att testerna av bilarnas utsläpp kan manipuleras. Det säger den tyska miljöorganisationen Deutsche Umwelt som har testat bland annat en Mercedes E350 från 2016. Die Manipulation der Abgasreinigung gibt es nicht etwa, weil dies aus irgendwelchen technischen physikalischen Gründen oder zum Zweck des Motorschutzes erforderlich wäre. Der Grund ist so simpel wie zynisch. Es geht um Profitmaximierung zu Lasten der Umwelt und der Gesundheit der Stadtbewohner. Kann man heute schätzen, wie viele Autos da draußen sind, die noch immer eine manipulierte Abgassysteme haben? Gehen Sie mal davon aus, dass der ganz überwiegende Teil der Diesel-PKWs und leichten Nutzfahrzeuge der Abgasstufe Euro 5 und der frühen Abgasstufe Euro 6a und b betroffen sind. Enligt Deutsche Umwelt visar testerna att Daimler använt sig av 8 hittills okända sätt att få det att se ut som om bilarna släpper ut betydligt mindre än vad de gör. Det är inte bara Mercedes som anklagas för att ha manipulerat avgassystemen för att få det se ut som om bilarna släpper ut mindre än vad de gör. Bland annat har avgasskandalen kostat Volkswagen runt 300 miljarder kronor i böter, avgifter och återköp. Ford, Fiat och Renault är andra bilfirmor som pekats ut. I ett mejl till SVT skriver Daimler att de 8 inställningarna redan är kända och att de inte är otillåtna när det gäller avgasanordningar. Samtidigt som det stora klimattoppmötet just nu pågår i Glasgow så ifrågasätts EUs klimatarbete av ett antal av EUs egna medlemsländer som vill bromsa miljöambitionerna. Ett av länderna är Tjeckien som har ett stort kolberoende och där de skenande energipriserna under hösten har slagit hårt. Vi har besökt en fabrik där oron är stor för vad den gröna omställningen kan komma att innebära. Takže toto je válečkové ložisko konkrétně pro aplikaci spalovacího motoru Daimler. Här producerar de alltså delar som ska vara i bensindrivna bilars motorer. Och har satsat mycket pengar på de här maskinerna och oroliga för att allt det ska gå till spillo nu. EU pressar på för hårt för att fasa ut bensinbilarna. Alla vi pratar med på den här fabriken i Olomouc i östra Tjeckien säger ungefär samma sak. Co se týče elektromobilů a v dnešní období podle mě je zbytečně velký tlak na to vyvinout a myslím si, že ještě nějakou dobu bude trvat, než elektromobily budou schopné se srovnávat co se týče spalovacími vozidly. Tjeckien är en stor bilproducent. Här utanför den största fabriken är många rädda för att omställningen kommer kosta dem jobbet. Teď řeknou, že budou elektromobily, že už to nebude prostě žádný spalovací motory. To se mi nelíbí. Men det handlar inte bara om elbilar. Tjeckiens ekonomi bygger på produktion, landets beroende av kol är stort och de skenande energipriserna under hösten har slagit hårt. Det är lättare för de rika tjänsteekonomierna i väst att ställa om. Orättvist menar Tjeckien som tycker att de borde kunna få lättnader i klimatmålen eller mer ekonomisk kompensation från EU. Většina dalších zemí Evropské unie má daleko rozvinutější sektor služeb a tam je to zezelenání, ta zelená transformace vlastně mnohem jednodušší v sektoru služeb než v tom průmyslu. Takže více jaksi brát na zřetel toto specifikum české ekonomiky, že je takto průmyslová a nějakým způsobem hledat řešení. Buď tedy v tom, že by dosažení uhlíkové neutrality měla později, nebo že by nebyl tak striktní pro ní Green Deal a z něj plynoucí závazky, anebo forma různých kompenzací.
On the other hand, some people would say we need to do this transition because we have a climate crisis. What do you think about that? No, takže určitě na to musíme reagovat. Je otázka, jestli tak drasticky, jestli jsme na to připraveni, co se týká infrastruktury. Nu ett sent telegram för svenska utrikesdepartementet uppmanar nu ikväll svenskar som befinner sig i Etiopien att lämna landet och man avråder också från resor dit. Orsaken är oroligheterna i landet där flera oppositionsgrupper nu har gått samman för att avsätta premiärministern. EU har skickat en delegation till Taiwan för att försäkra Taiwan om EUs stöd. Det är den första officiella delegationen från Europaparlamentet och tanken är att den ska stärka relationen mellan EU och Taiwan under en tid då spänningarna med det kinesiska fastlandet växer. Det är det här det handlar om. Militären skramlar på båda sidor om Taiwansundet och det pratas om en möjlig militär konflikt. The more we show we care about our relationship with Taiwan, the less chance you have to enter into a conflict in Beijing. And this is really the message we want to pass. EU ska uppdatera sina förbindelser med Taiwan enligt en ny EU-resolution. Och det kan handla om bättre handelsförbindelser, ett nytt bilateralt investeringsavtal, samarbeten kring teknik, skydd mot desinformation och utbyggnad av 5G. You are not alone in this boat, we are with you. And that's the message that we will keep repeating. Days after days, months after months, so that everybody on earth, including not far from here, understands that. Det handlar däremot inte om taiwanesisk självständighet. I Europa är det bara Vatikanstaten som ens har diplomatiska förbindelser med Taiwan. Men besöket oroar ändå Kina. Den som visar stöd för taiwanesisk självständighet ska räknas som kriminell av Kina livet ut. Det uttalandet kom från kinesiska myndigheter idag. Simmaren Sara Sjöström tog idag ännu en guldmedalj på kortbane-EM i Kazan i Ryssland. Denna gång i 100 meter fritt. Medaljen är hennes 72:a och hon är därmed den svenska simmare som har tagit flest internationella mästerskapsmedaljer någonsin. Grattis får man ju säga. Så vädret, ja, hur blir det i Allhelgonahelgen, Tora? Men det blir både stökigt och soligt väder, men jag tänkte att vi ska börja med Europakartan. För stökigt väder det är det absolut i de centrala delarna av Medelhavet, över Sicilien och delar av Italien med stora regnmängder och en hel del oska. Och sen har vi då ett par olika lågtryck över Atlanten och de här är på väg att närma sig oss i Sverige. Och det är det som ger stökigt väder framförallt framåt söndag. Men vi ska börja under lördagen och då natten och morgonen. För det är hårt fjällväder som gäller i södra Jämtlandsfjällen. Det kommer att vara både mycket snö och hård vind. Och den här kombinationen kommer att göra att det blir svårt att ta sig ut på fjället. I övrigt så är det mest lugnt väder under morgontimmarna imorgon med en del snöbyar även i de nordliga delarna av fjällen. Och så närmar det sig en del regn i söder. Det är en del skurar under förmiddagen och mitt på dagen i Götaland. Men i övrigt så är det goda solchanser. Lite blåsigt med en nordvästlig eller västlig vind. Men framåt eftermiddagen och kvällen, ja, då närmar sig ett molnområde i söder. Och i samband med det här så drar det också in en hel del regn över främst Götaland. Men senare under natten så kommer det här regnområdet att flytta sig vidare norrut. Det kommer också in kallare luft norrifrån. Vilket gör att regnet kan övergå i snöfall över framförallt då de mellersta delarna av Svealand. Samtidigt sjunker temperaturen rejält i landets nordliga delar. Och i söder så kan det börja klarna upp innan det kommer en del skurar igen. Så stökigt söndagsväder, men om vi tittar på början av nästa vecka så blir det lite lugnare på måndag, men stökigt igen framåt tisdag. Lisbeth. Tack så mycket för det, Tora. Rapport är tillbaka 22:30. Nu önskar vi en riktigt fin helg.